Tja YouTube, det är Limesight här och idag tänkte jag visa er vad jag filmar med och vad jag redigerar mina videos med. Så vi börjar med det jag filmar med. Det heter Fraps och ikonen ser ut så där. Sen klickar man på den. Sen kommer en liten säkerhetsruta upp. Och så där ser den ut. Och jag kan visa även vilka inställningar jag har. Här på General så kan jag ha på Fraps Windows Always on Top. Eller den kan jag ge om ni vill. Så trycker ni på FPS. Den ska vara på FPS där. Sen går ni till Movies. Jag rekommenderar att ni har 30 FPS eller något. När ni filmar är bästa. Så den vill vi ha. Så den här bara skriver ni in typ 9999. Ja. Den där. Split movie every 4 gigabytes. Den har jag inte i. Här är vilket ljud ni ska ha så här spela in. Här är så här. Vad heter det? Spelar in så här Windows 7 ljud. Typ till exempel det där och liksom musik eller något sånt där. Det här om ni pratar på Skype och det där om man ska höra typ till exempel om ni spelar Minecraft om man ska höra ljudet så här. Det här är vilken mic ni ska köra. Jag har några stycken. Ja, skitsamma. Ja. Screenshots behöver ni inte bry er om. Så, det var nog det jag filmar med. Och sen tänkte jag visa det här. Det heter Sony Vegas Pro. Ja. Jag pausar här så att det går fortare att starta upp. Och så här ser det ut. Man har det så här. Går man till den här mappen här uppe. Eller Ctrl O. Ja, då kommer man hit. Så lägger ni in den video ni vill redigera. Jag kan bara ta typ saker här. Mina videos. Ja, den här tror jag vi inte har. Bara för att visa. Open svarar inte. Da. Oh god. Jag pausar här. Så där. Nu kom det hit. Så. Ja, det här är den. Nu ska den vara Building Peaks. Så, nu har den ljud också. Hej YouTube, det är Lime. Ja, så där. Och ja. Sen kan man redigera lite. Man kan. Ja, man kan, vad kan man göra? Man kan sätta in text. Vänta. Här. Kan man skriva en text, liksom. Fast det ska jag inte göra nu. Remove from project. Ja. Men ja. Så. Hej YouTube, det är live. Man kan lägga till MP3-ljud, va? Ja. Ja, och sen när ni har gjort det så liksom bara ska ni dra så. File render as. Och det ska vara som AV-fil så. Och sen, nej. Nej, jag skojar bara. Nej.
Så det var väl det jag filmade med. Så vi hörs i nästa video. Och subba på min kanal. Och kolla in min blogg. Den kommer stå i description. Så, hej då.